En morgon var klorhalten i dricksvatten 4,5 promille. Till kvällen hade klorhalten ökat med 45%, vilken var klorhalten då avrundat till tiondels promille. Så vi har gammalt värde. Viktigt att vi ska veta det. Det är 4,5 promille. Och förändringsfaktor vet vi att från 100% den ökar med 45%, det är 4,5. Nej, 0,45, förlåt. 0,45. Dividerar vi den här med 100, menade jag egentligen. Så har vi 1,45. Så nytt värde som vi brukar göra, eller du brukar göra, det är ju förändringsfaktor multiplicerar med gammalt värde. Och förändringsfaktor är 1,45. Och gammalt värde är ju 4,5 promille. Så om vi skulle multiplicera det, 1,45 multiplicerar med 4,5. Så får vi 6,525 promille. Men vi skulle avrunda till tiondels promille så blir det ungefär 6,5 promille.